Ensamheten skuggar oss. Chandran slet i oss. Hon var med oss redan när vi kom. Hon försökte gömma den, våra lekar. Fan, brorsan, vad jag knullade i natt, alltså. Men vem är hon egentligen? Men hon bara dyker upp så där och rätt som det är och sen... Sen är hon bara borta igen. Som jorden månde bära, att man ska mista bort sin allra hjärtans kära. Anna? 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 Just that.